Till Nordans skog kom ett vidunder en dag, helt enastående ut i sitt slag. Det var en sorts maskin, var stor och stark och fin. Det var en kortepillarmaskin. Den skulle i Finnmarken väg bryta upp, betvingade allt med sin järnsmidda kropp, att göra livet lätt för vägarbetans sätt. Det här var andra donens lägga korp och spett. Allt folket i trakten möt upp när den kom, att vidundret skåda och bleka stå de, både Edvardsson med måg och Arvid Åhans båg, och alla de andra i ett ringlande tåg. Den stolta maskinen beskådande spänn, chauffören som var ifrån skånska cement, som satt bak spak och ratt. Han beglodde så att han nödgades för ansiktet dra ner sin hatt. Med dunder och brak satte vidundret fart, och stubbar och stenar förpassade snart åt sidan dit det gick på några ögonblick. Det var ett herrans under herr man skåda fick. En del blev förskräckta och somliga tog parti och försvann i den villande skog. Men Edvard slog ett flin och sa idén var min, med denna kortepillarmaskin. Det var, sa Karl Johan, precis när som om det urstarka loket Sebastian kom på järnvägslinjen fram, och Kasper skrek fy skam och tog beteckning bakom närmsta grövsta stam. I Nackarberget av dundret förspord stod David fram för sin ägande sport. Han skräck förfärad att nu kommer Goliat. Ta genast fram min slunga och min jägarhatt. Ja, domedagsdom kom för visst för maskiner. Hälsing i tösen i kloster gick in till min för pojkar små som en ska pröva på hur ljuvligt kärlekhetens vägar gå. Men Albert tog pipan ur mun och sa så, vem ger garanti att vi arbete får? Jag gå mitt arbetslagen tocken där tror jag, gör hela vägen färdig på en enda dag. Dock borde han inte hyst undran för ty, maskinen gick bra tills den kom till ett fly. Då blev det slut och stopp för att den spak satt loss. I dyn sjönk hela åket med det stilla flopp. Chauffören sa upp sin anställning och for, men ännu i trakten förundran är stor. För kortepillarmaskin, för kortepillarmaskin, för kortepillar, pillar, kortepillarmaskin.